Den ukrainska frivilligstyrkan Da Vinci Wolves är i Donetsk-regionen för att slå tillbaka de ryska styrkorna. Den 9 juli så publicerade den ukrainska fotografen Konstantin Liberov bilder med styrkan tillsammans med ett ryskt torsystem som blev stulet från ryssarna i Kiev-regionen förra året, enligt Liberov. Filmer som nu är publicerade på sociala medier visar när Da Vinci Wolves använde det kraftfulla vapnet mot ryska styrkor nära frontlinjen i Donetsk-regionen. Attacken ska ha varit framgångsrik enligt ukrainska styrkor. Under onsdagen rapporterar det ukrainska försvaret att det pågår offensiva operationer i Donetsk-regionen. Ryska militärbloggare hävdar också att ukrainska styrkor tagit över områden runt Bachmut, Klisivka, Robotyne och Rostolivka. Det rapporterar den amerikanska tankesmedjan Institute for the Study of War.